Ja, jag står nu i stadsparken i Hedemora, Sveaparken. Och bakom mig så ser man det vita huset, det är gamla tingshuset. I sluttningen här nere bakom mig, sluttningen från tingshuset och ner mot parken här, så stod det sommaren för 68 år sedan ett hus, en byggnad, som såg ut ungefär så här. Den stod bara en enda sommar och sen revs den efter några månader. Och varför det då? Jo, sommaren 1900... Ja, vi ska ta om det här.